Säsongen kunde inte ha börjat bättre. Grunden ligger redan då det har snöat multum i november. Men så händer det. Väderomslag. Först varmt och tö, därefter extrem kyla. Ett högtryck lägger sig tungt över dalen och inga lågtryck kan komma in. Från januari till långt in i februari ligger den kvar. Tack vare det mycket snöandet på försäsongen så blir det aldrig dåligt med snö. Men snön som ligger är solid. Senaste åren har man försökt åka mer och mer aggressiv skidåkning, försöka söka mer rännor. Man söker alltså mer utmaning i skidåkningen. Extremskidåkning kom egentligen från Frankrike, tycker jag. Patrick Valensara med, som började åka rent livsfarlig skidåkning. Ett misstag så dör du ungefär. Det är vad extremskidåkning är. Men man kan se det på andra sätt också, att extremskidåkning för en vanlig skidåkare kan vara att åka en backe som man får en viss rädsla för. För mig är det åka branta ränder som jag känner att jag är på gränsen att klara av. Logiskt sett så skulle man bli en klokare skidåkare om man tänker på hur mycket man åker. Men samtidigt är jag så att jag tror att
ju mer och mer man åker, ju mer och mer man ser med lavinolyckor och dödsfall, så blir man mer och mer fundersam över när och var och hur lavinen startar. Jag känner mig betydligt osäkrare i år än jag var förra året. Bergen och naturens fascinerande samspel gör att förhållandena är olika och balansgången mellan vad som är säkert och vad som inte är säkert ändras ständigt från dag till dag. Peter Mågård är en svensk bergsguide som har kurser i La Grave om laviner och säkerhet. Till 99% så händer det ingenting, men den sista gången så händer det någonting. I Alpen har man ju levt med bergen, man har levt med laviner och klätter och rycker i årtusen, men århundraden i alla fall. Och man har helt enkelt accepterat att det är en normal form av att olyckor, det är bergsolyckor. I Sverige så fort det händer någonting, då blir det skriverier och det blir förbud och det blir ett förmyndarsamhälle många gånger som jag tycker är tråkigt. Kanske någonstans mitt emellan skulle vara en lagom balans. Det är inte helt ofarligt att röra sig i en alpin. Ska man vara ärlig så de absolut flesta lavinerna går alltså dygnet efter en snöstorm. Låter man snön vila en dag, då är det mycket, mycket säkrare. Det viktigaste om man nu ska åka utanför backarna, eller off-pist som det heter, det är att man har tänkt igenom innan. Vad gör man om det händer? Både man kanske tänkt på reträtter, men också att man tänker igenom utrustning. Har vi med lavinsändare? Har vi med spadar? Har vi tränat med den här utrustningen? För det är ju, tyvärr får man säga, många gånger statusgrej att kunna lägga en sån där lavinsändare på bardisken. När det händer lavinolycka, då går det fruktansvärt fort och man har väldigt, väldigt liten tid till förfogande. Man har kanske, säg, 10-15 minuter att börja chansen att klara sig vara väldigt små. Man säger efter en halvtimme, då har 5 av 10 som är åkt med i lavinen blivit döda. Efter en timme då är det mesta kört. 2 timmar räknar man inte med över. Och ska man sen försöka lära sig hur en pips fungerar, man kanske inte har kontrollerat batterierna helt enkelt på morgonen. Har du då både stressen, din kamrat ligger under snön och så vet du inte hur den fungerar, då är det små chanser att du klarar det. Och man ska klara för sig, de absolut flesta som överlever en lavin, de är kamraträddade. Alltså, det är inte bara att hitta personen, utan man måste framförallt få upp honom. Men att ligga en meter under snön, gräva med händerna är väldigt tidsödande. Och ligga en och en halv meter under snön, då är det nästan hopplöst. Det ska inte vara en spade i gruppen, för spaden kan lika gärna vara under snön. Minst 2-3 spadar. Man blir nog väldigt, väldigt mycket mer försiktig. Det jag gjorde för 10 år sedan skulle jag aldrig göra om nu. Man ser kanske olyckorna innan de händer. Det vill säga att okej, okay, här är en möjlig lavin. Och vad gör vi om det händer? Och hur ska vi gå tillväga här? Och man gör snöbedömningar. Man tar beslut på ett helt annat sätt. Man kanske har större marginaler. Och någon som sa, det är ingen konst att bli en duktig alpinist. En konst att bli en gammal alpinist. Det är nog mycket att tänka efter innan. För det första kanske välja tid. När du åker. Så dygnet efter en snöstorm, då har man väldigt stora marginaler. Välja plats, det vill säga att börjar det luta mer än 25 grader som man säger som gräns, då börjar man tänka efter ganska mycket. Och det tredje är att tänka, vad gör man om det händer? Till exempel, man åker ut för en backe, så ska man innan du börjar åka tänka ut reträtter. Men okej, släpper sluttningen så åker vi snabbt utåt höger. Det är inte säkert att man åker ifrån dem. Men du har kanske en chans att klara dig ur det hela kalaset. En lavinen går ju, får den upp farten så räknar man att den går ungefär 200 km i timmen. Och det är inte så många som åker skidor fortare. Åtminstone inte rakt av. Färdiga! Prova den här! Vad är det? Vicks Viking, den nya halstabletten! Så lite! Prova! Du kommer bli överraskad! Mm. Wow! Brynt! Dra! Oh, dra! Oh, dra! Oh, dra! Oh, dra! Oh, dra! Oh, dra! Nya Vicks Viking. Överraskande frisk lindring.
Jean Zimmer är bergsguide, född och uppvuxen i Val d'Isère och en av drivkrafterna bakom guidebyrån Topski. Han har mer och mer intresserat sig för Sainte-Foy's kuperade och böljande terräng. Sainte-Foy is a little resort which is located just maybe half an hour drive from Val d'Isère. And this little resort has a particularity to have three chairlifts which brings you up to 2600 meters altitude, and from there on you have the possibility with an hour hike to reach some summits which are above 3000 meter altitude. This is absolutely magic because it opens up a huge terrain of skiing, a huge off-piste skiing area with some runs up to 15 to 1600 meter vertical drop. Welcome to Le Grave, a traditional farming village in the middle of the Hautes Alps. Here we are this morning, the day of the race. Le Grave is a traditional, quiet, small farming village, normally, most days of the year. But today is a little bit different. Today we've been invaded by skiers from Chamonix, Marseille, Paris, all over New Zealand even. Yep, they're all here. The object of the course, which has been laid out a week in advance, is to go at top speed, as fast as you can, all the way down. Derby de la Mèche, ett race från toppen till botten på dalen, upp till tre normala störtlopp långt, och med en snitthastighet av 90 km i timmen. Laget består av tre personer, varav en är tjej. De ska ta sig ner för berget på tre olika discipliner. En åker telemark, en åker slalom, och en åker snowboard eller monoski. Och i år kördes femte upplagan av loppet. À la brèche Pacave, après le col du lac. Hein? Il y a toute une équipe de sécurité. Il y aura sur ce passage très difficile, ça sera matérialisé pour ralentir au maximum. Alors surtout, les rochers plus loin sont très durs. OK? Ouais! 3 This is my first derby, and all I have to say is I just want to get down in one piece. A little nervous, it's cold out here, but as long as I beat a couple, sweet. We'll be right back.
choose a Swedish. Is you in the team or no, on your we're own? Not in a team because we don't know any girls that are good enough. No girls that are good enough. Did you hear that? I'm sorry. Cut. Majoriteten av deltagarna var troligtvis inte där för att försöka vinna utan för gemenskapen kring tävling. Ändå kan det vara intressant att veta att Ultra Fun vann. Neverstock kom på andra plats och ESF Lödes Alp kom trea. Alla franska lag. Here he comes, the chairman of the Mir board, on his way to the press conference. The world is listening. Blir det några nya förpackningar i år? Det blir en ny, lätt 60 centiliters flaska. Will you carbonate? Nej. Plötsligt är de där, dagarna som alla har väntat på. Dagarna då molnen lägger sig tungt över dalen och släpper ner allt som finns där uppe. Det är då det måste finnas en gud, rättvis och barmhärtig. De snötyngda lärkträden står där likt teatraliska drömkulisser. Tyst och stilla, för att inte störa, glider vi sakta in i skogen. Det ska vara lite vanskligt att åka. Man ska få kämpa för att klara sig ner. Det är det som är utmaningen med Telemark. Det skönaste egentligen att åka över, det är åkarlösning. Man blir mer ett med åkningen. Telemark är för det mesta humor. Det är skikörning med mycket morro. Myk, behaglig sving som føles godt. Man kommer ned i fjellet og man liksom følger med naturen og bakker og over stein og snø og forhåpentligvis.
det är nu mödan för besväret kommer. Ingenting kan någonsin vara så rofyllt som att stå på en bergstopp mitt ingenstans med allting som utsikt. Halstabletter lenar och smakar gott, finns i många olika smaker. On his way to the press conference, the world is listening. Blir det några nya förpackningar? Det blir en ny lätt 60 centiliters flaska. Will you carbonate? Nej. Alplivet började lida mot sitt slut, men vi hade fortfarande mycket kvar att ge. Så vi styrde kosan norrut, närmare bestämt 300 mil norr om Alperna. Vårt mål var Kittelfjäll, en skidort nära norska gränsen, långt in i södra Lapplandsfjäll. Kittelfjäll är ett bra exempel på att ett stort liftsystem inte är nödvändigt för att få varierande åkning. Här finns endast ett par liftar som dock leder till ett otal utförslöpor i alla svårighetsgrader. Utöver detta finns i stort sett obegränsad offpist som man når via lift, snöskoter eller vandring.
Men eftersom vi var bekväma tog vi en helikopter. Kittelfjäll ligger mitt i en orörd vildmark och det är det som gör det så speciellt när man väl har kommit upp på fjället. Man har en känsla av att vara ljusår från allt vad civilisation heter, och har man två förutseende guider som efter åkningen väntar med kaffe, smörgåsar och torkat renkött så är lyckan fullständig. Förutsatt förstås att man får maten i fred. Riksgränsen var vår sista anhalt. Här är högsäsongen i full gång. Det känns konstigt eftersom vi redan åkt hela vintern, men ändå angenämt och ger oss en nytändning allihop.
Plötsligt rådde full vinter, minus 10 grader på termometern och vindstyrkan var friska 17 sekundmeter. Full av entusiasm gav vi oss ut på sjöarna för att jaga fisk. Med fasta och vana handlag gick isspåren igen. Det stora projektet var att bygga vindskydd. Det stora problemet var att få fiskarna att vakna ur sitt ile. Glädjen infinner sig alltid spontant när man tar några steg bort från civilisationen. Det spelar ingen roll vilket berg man befinner sig på. Det handlar bara om några steg. Snön kan ibland tyckas vara hård, men det är först när man faller i den som man märker vilket mjukt och förlåtande element den är. We got to double it up. How come I never had enough money? A billion is my pain. Double it up and I won't still complain. So why can't I be happy with a lady in my bed? When she's asleep, I wish again to love her. To double it up. Yeah.
har mycket känslor i kroppen. Jag har mycket förväntningar. Jag har mycket planer som har delat runt i huvudet på en ett tag. Jag tycker det är underbart att vara ute och resa. Liksom. Det är ett helt annat liv. Man har inga krav på sig så här, utan njuter av livet kan man säga. Man brukar vakna vid 8-tiden, gå på att äta frukost. Och helt rutinmässigt så innan man äter så kollar man alltid om det är några vågor. Kolla vågorna, kolla vädret, om det ska bli någon vind. Packa på sina grejer, åker ner till stranden. Och så är det bra då så kör man hela dagen. Det går inte riktigt att beskriva den här känslan. Det är som man har fjärilar i magen. Man vill ju bara ut i det här så fort som möjligt. Man drar ihop grejerna och man har inte tid att prata med folk, utan man vill skynda sig ut. När man väl kommer ut då, det är ju underbar känsla. Sticka iväg, plana iväg på brädan då, helt tyst. Man har bara vatten i sidan på brädan och ser ut ibland vågorna. Som jag har fallit för sådär direkt, förutom windsurfingen. Man seglar med kompisar, men var och en för sig själv. Och det är liksom ingen som tvingar en till segla, utan man gör det helt och hållet för att man tycker det är roligt. Det kan bli lite tråkigt om man har haft väldigt bra förhållanden för windsurfing då, som jag har åkt hit för i alla fall främst. Och sen så stora vågor, kanske säger 8 meters vågor, så kanske det blir mindre och mindre vågor hela tiden, va? Och kanske sämre vind också ett tag. När man är ute och seglar då så är man inte lika entusiastisk längre. Det finns alltid en massa att göra på de här ställena, speciellt på den här ön, så finns det liksom alla naturmiljöer som går att hitta i stort sett.
Ja, det finns ju dagar här på Maui när det är stora vågor, men det inte är någon vind. Jag bär vågsurfa ganska mycket på de sista 2 åren. Så det är bra om man kan kombinera det. Så kan man ju vågsurfa när det inte blåser och vindsurfa när det blåser. Det är egentligen den perfekta kombinationen här på Maui. Största faran är nog om man surfar på ett ställe där det är mycket folk. Andra seglare som kanske tappar masten på en och tappar sina grejer. Det här på Hawaii är ganska grunt där vi kör, så att revet är en stor fara. Om man blir spolad av vågen så är det lätt att man åker ner revet. Sen är det också vågen i sig, drunkningsrisken. Stora vågor så kan man bli nedhållen ganska länge. En gång när jag var ute och seglade långt ut i havs så såg jag liksom något vitt under i vattnet framför mig. Så tänkte jag, vad är det för någonting? Det ser ut som en stor fisk eller någonting. Ja. Då visade det sig att jag seglar ovanför en boll som ligger 2-3 meter under mig i vattnet och simmar. Det var ju både en underbar känsla då, va? Men framförallt så blev man ju skräckslagen. För om en boll slår med sin stjärtfena så kan man ju åka ut till månen liksom, om man har gjort det.
Att vandra bland berg i Guds fria natur är ett slags tillstånd. Man kommer in i ett sammanhang där det är mycket svårt att påverka det runt omkringliggande. Man får anpassa sig till väder och vind, till bergens karaktär och till sin egen fysiska förmåga. Omgivningen är långt mycket större och mäktigare än vad man själv är, och därför bestämmer den villkoren för färden. Den som får chansen att vandra omkring bland dessa vackra bergstoppar, dalar och platåer blir snabbt betagen och förförd av dess skönhet. Pelle Lång, en dalmas som bott snart 10 år bland dessa vackra berg, säger att han själv har blivit bergtagen. Han tycker att bergen är levande, dess uppkomst, dess energi, slitaget av naturkrafterna. Det finns så många spännande upplevelser och upptäckter att göra bland bergen. Spåren finns där och naturligtvis också frågorna. Det är det som gör bergen så väldigt intressanta, och att jag själv har blivit bergtagen, säger han. De allra senaste åren har mountainbike blivit en mycket stor och populär sport. I dagsläget är långt mer än hälften av alla cyklar som säljs i affärerna mountainbike. Och i USA, där det hela började, har många av skidorterna numera om sommaren förvandlats till mountainbike-orter. Mountainbike är en teknisk sport, dels den rena utrustningen, men mest i själva utövandet. Man blir aldrig fullärd, hela tiden utvecklas man. Balansen, tekniken, modet och erfarenheten. Det sägs att det aldrig är för sent att uppleva en lycklig barndom. Och en mountainbike plockar verkligen fram barnet ur en. Rafting, eller forsränning som vi föredrar att säga hemma vid, har av någon jämförts med att färdas på en skenande prärievarg över en rullstensås. Raftingen i Frankrike skiljer sig markant från den vi vant oss vid i Sverige. Alpälvarna rinner ofta i väldigt smala och djupa floddalar, canyons och raviner. Tvärt emot våra älvar som flyter fram i ett brett och öppet skogslandskap. Därigenom ger dessa alpälvar en mycket mer intensiv och hisnande upplevelse. Bergväggarna kommer nära och farten blir mer påtaglig. Ibland måste man ducka för överhängande grenar eller träd, och det kräver en större sinnesnärvaro. Dessutom färdas man i mycket mindre båtar, oftast bara för 6 personer, som alla hjälper till med att paddla och därigenom styra. Detta och att man är med och paddlar fram dessa Porsche-båtar ger också en starkare upplevelse av hela färden. Raftingen är ofta det första mötet för människor med det vilda levande vattnet. Och den här färden nedför La Romanche-floden är inget undantag på hur roligt det kan vara. Mötet med La Romanche-vatten blir alltså ett mycket trevligt möte att minnas. Våran färd går från Col du Galibier. Tour de France passerar här på sin väg runt Frankrike. Dock går deras färd upp för serpentinvägarna till det 2800 meter över havet belägna passet vi ska åka ner för. Från passet är det 1400 vertikala meters differens till vårt mål i Briançon. På väg ner gäller att ha tungan rätt i mun, balanssinnet intakt och att bromsa på det rätta sättet. Det är viktigt att frambromsen används med försiktighet om mountainbiken lätt går runt, och en vurpa inte alltid en skön erfarenhet. Det är viktigt att inte köra för fort utför, utan att hela tiden ta det lugnt och känna att man har kontroll på cykeln, inte tvärtom. Canyoning, en sport som äventyrshungrande fransmän har hittat på. Det hela går ut på att hitta en lämplig canyon med ett vattendrag i botten och sedan följa denna canyon i vattnets riktning. Förbi, över, nedför eller genom trånga passager, lodrätta stup, grytor, vattenfall och andra hinder som gör det hela svårt och spännande. För säkerheten krävs det en hel del utrustning. Hjälm, våtdräkt, flytväst och skor. När hindren blir för svåra eller för höga, som till exempel vid ett vattenfall, tar klätterselen och repet fram.
Sedan gäller det att fira sig ner genom vattnet utför bergväg. Ljudet från vattnet, känslan av strömmen och den nära upplevelsen av trånga håligheter och höga bergsidor gör canyoningfärden till en garanterat hisnande upplevelse. De få timmar det tar känns så mycket, mycket mer då det hela tiden är en väldigt intensiv upplevelse. Äventyret och spänningen ligger i det ovissa, i att man aldrig vet vad som väntar bakom nästa krök, bakom nästa grotta eller fall. Dessutom är det en upplevelse i en närmast oförstörd natur i dessa trånga, svårtillgängliga miljöer. Och efteråt, när man har kränkt av sig den trånga våtdräkten och ligger i gröngräset, mörbultat till kropp och själ och hämtar andan, känns det som man inte riktigt litar på busschaufför. Vad är det egentligen som väntar bakom nästa krök? Även om solen steker och det är många grader plus finns det ingen anledning att missa en stunds skidåkning. Speciellt inte när La Grave har en av Europas bästa glaciärskidåkningar att bjuda på. Sommarskidåkningen ställer speciella krav. Den tunga sorbetaktiga snön är speciell att åka på. En del åker omkring i kortbyxor och bar överkropp. Det är knappast att rekommendera då denna snö oftast är fylld av vassa och stora snökristaller som vid ett fall orsakar svåra bränn och skrapsår på huden. Dessutom gäller att ta med sig solskyddsfaktor tvärstopp, då solen strålar mycket starka på denna ö. Att ta det lugnt och njuta av det goda i livet, av vackra vyer och det goda franska köket tillhör ju naturligtvis också alpresan, vinter såväl som sommar. Barbecue efter en dags skidåkning på glaciären är en underbar avslutning på dagen och skön avslappning från den digra äventyrsveckan. Med armerad våtdräkt, flytväst och simfötter färdas man efter floden bakom en flyttank av hårdplast. Efter bara några minuter släpper den första spänningen och allt förvandlas till en trevlig lek. Det ser inte så invecklat ut och det är det inte heller. Men det är ett mycket bra sätt att lära sig vad man brukar kalla läsa vatten. Att snabbt och enkelt kunna se vad som händer bakom varje ström, bakom varje sten och ändring är det. Något som är helt avgörande när man ska utföra mer avancerade lekar i vattnet, som till exempel raft och att paddla forskajak. Skillnaden däremellan är bara att kajaken kräver mer teknik och träning. I hydrospeeden blir man fullärd på 5 minuter och vem som helst som inte lider av vattenskräck kan utföra det med glans. Egentligen är det märkligt att inte fler håller på med forspaddling, för vatten är ju bara smält snö. Och forspaddling är minst lika roligt som offpiståkning i bra pudersnö. Faktiskt är jämförelsen med skidåkning inte så dum, då det handlar om samma känsla av fart och fläkt, samma upplevelse av naturkrafterna och dessutom styr man kajaken med ungefär samma knep som skidåkaren styr sina skidor. Dock så finns det en viktig skillnad. På skidor kan man slöåka, man kan göra som man vill och stanna som man vill. Men i forsen är det strömmen som bestämmer och bara genom att lära sig dess egenskaper och att hantera kajaken med bravur så kan man låta strömmen föra en dit man önskar. Ungefär som Bernard Tallier visar, men så räknas han ju också som en av Frankrikes bästa paddlare och dessa vitvatten är för honom i det närmaste en barnlek. Ljudet av forset tilltar, farten i strömmen ökar. Framför ser du dina kamrater försvinna ner i en vågdal och du vet att snart ska du vara där själv. Om bara ett ögonblick har fören genom den första vågen och vattnet sköljer över dig. Hur det blir senare får antagligen bara den som provar på själv veta.